Igen. Igen. Där har vi den fula katten. Den kommer fram sakta men säkert. What the fuck? Han tittar in i kameran och bara, Katten ligger i underläge. Rond 1 vunnen av Diger. Rond 2 börjar nu. Fattar ingenting, hon tvättar sig lite. Åh, ett anfall. Oh, nej, jag hon är över eller hon är i överläge. Hon är förbannad. Men aj. Men jag hänger upp i luften och kollar rätt in i kameran och bara. Dum, dum, dum. Hon hänger upp i luften. Nu är jag. Kolla vilken smidare jag. Oj, oj, oj. Över till matchen. Nu är barnen alltså in i helvete. Slå henne på huvudet. Och där slutar rond 2.